Nej, men Spitfiren är ju utan problem ett plan som jag till en början tänkte, men det här planet ska jag ha. Det var liksom, jag tycker om Spitfiren, jag tycker om tanken av att flyga Spitfiren, jag tycker om tanken av att liksom vara duktig på att flyga Spitfiren. Och sen så insåg jag och Spitfiren är inte kompatibla. Nej, alltså, jag gillar ju Spitfire as much as the next guy, men jag är ingen war, jag har sagt det förr och jag säger det igen, jag är ingen warbird-människa. Jag är inte den pilot som gillar ett flygplan som rullar åt höger när man vill åt vänster och så vidare. Nej, jag får väl säga samma sak. Ska jag flyga Warbirds, ja, men då får jag väl helt enkelt acceptera att jag kommer flyga någonting som är lite mer lättfluget. Kan det vara så att Moskiton faktiskt blir ett undantag, men Moskiton är ju ändå en attackkärra. Det blir lite en annan sak då. Alltså, Spitfiren har ingen annan roll just nu än luftstrid. Och då blir det en annan sak i det hela. Om man måste agera luftstrid med planet och dessutom inte tycker om att agera luftstrid med planet, så dessutom så hänger motorn i ur och skur utan att jag fattar varför. Det är ju jätteroligt. Flottörförgasare och negativa G kanske? Jag fick in en snabb träff i alla fall, men jag tror inte det var tillräckligt för att ge dig bekymmer. Nej, de skaffar jag mig ändå. Samma här! Lite läckande bränsletank i alla fall. Jag vet inte vad som hände. Det kan ha varit en Automatkanoner! Det kan varit jag, det kan varit du. Det kan varit Spitfiren! Spitfiren bara, nej! Nu har jag ledsnat på det här. Nej, men Mustangen är ju nästa fågel som ska dyka upp på free trial. Så jag hoppas väl egentligen att den är bättre. Om den och jag attunar bättre så kanske jag skaffar den för lite warbirds, Men är det någon skillnad mellan den Mustangen och den gratis Mustangen rent allt förutom att den är beväpnad med det? Det vet jag inte. Ja, men vad fan! Vad hände? Ja, men jag spanade efter dig och helt plötsligt låg jag på rygg. Det passar ju med Thrustmasters nya spak om inte annat. Jag ligger rätt högt upp. Jag försöker hålla mig. Där var du. Whoopsie-daisy! Sa planet och ville helt prompt. Ja, men liksom, Jag vet vad du menar! Jag vet exakt vad du menar! Men okej, ja, men alltså. jag ger dig det här. Jag har hittat ett plan jag kommer sämre överens med än MB339. Ja, men MB339 är ju jättesnäll när man flyger den. Ja, det håller jag med om och jag tror faktiskt att det är en del av liksom en av anledningarna till att jag inte är lika förtjust i den. Därför att Viggen har ju sitt temperament. F-14 har sitt temperament. F-5an har sitt temperament. Sen så sa du tidigare att jag inte tyckte om F-18, men jag tycker om F-18. Det är bara det att jag får aldrig tillfälle att flyga den, vilket inte Den är har samma inget sak. temperament överhuvudtaget. Nej, men jag tycker om den i alla fall. Ta det lugnt, mannen. F-18 F-18 Varför vill den rulla hela tiden? Och jag kände så... Åh! Jag kände så väl igen känslan också.
Och varför är sikten så dålig? Varför är sikten så dålig? Kan någon förklara det för mig? Säg till om jag ska sluta skjuta på dig förresten. Det är lugnt, jag har redan plöjt en åker. Jag menar att, alltså rent generellt. Vänta, jag måste ställa in... fan. Jag får göra det nästa gång jag har plöjt en åker. Gör så. Zoomen är vänd åt fel håll. Bara det är ju fruktansvärt irriterande. Det kan jag tänka mig. Nej, men jag hade faktiskt motorns varvtal inställd på sliden när jag prövade planet i morse. Och det resulterade ju i någonting så fantastiskt roligt som att min slider är ju inte stabil. Så varvantalet varierade sig. Och jag tror att det ledde var anledningen till att motorn ofta stängde av sig för mig. Jag tror jag fick en träff, men jag är inte säker. Nej, det fick du inte alls det. Men... flyg! Nej, jag kom i helt fel vinkel för dig där. Alltså, det är det som är problemet med den förbannade nosen också, att man... Haha! En flygshow! Oj då! Jag sa nog haha lite för tidigt, jag har också mål! Men du dog va? Nej, jag flyger och är lycklig. Det skiljer från alla ryssar som någonsin flög med Spitfire. De var typ bara, kan vi få tillbaka våra jakettor, tack? Oj, motorn låter lite... död. Tror jag gör så här. Du tänker kamikaze in i närmsta skog? Tänkte jag skulle landa, men... då skjuter jag inte på dig. Nej, men var det inte Henrik som skaffade Spitfiren och tydligen gillade den? Vad fan, jag tyckte jag såg dig falla ner som spillror. Alltså det finns verkar finnas lite hål. Nej, jag kan nog inte se några hål faktiskt. Men jag fattar inte varför den hela tiden vill rolla vänster. Man kan trimma det här planet till evigheten och det vill fortfarande rolla vänster emellanåt. Ja, alltså allt sånt där har ju med tork och sånt att göra, men nu ska vi se. Yes. Zoom view, access tune, invert. Så då ska vi se om jag är bättre på att landa på ett betongfält än vad jag var att landa på Normandis fält. Men jag misstänker att i grund och botten är motorn detsamma, så materialet borde inte spela roll. För Viggen klarar av att röra sig utan problem på Normandis gräsfält. Ja, men jag tror att de har satt de där grejerna till att det har samma property som asfalt. Ja, men det tror jag också. Så! Mitt plan är i den hiskligaste lutning du kan tänka dig. Ja just det, det är en tankbil på startbanan! Jag får undvika den. Ah, tack så mycket. Uppskattas. Han flyttar på sig nu. Ja. Det var det jag tänkte.
Den blev lite snällare nu när Itch också låg på roder. Det började bra. Sen så sa det crash, bang, boom. Jag tror att jag springer härifrån. Ja, du fick faktiskt credit för den där orättvist nog. Mycket orättvist nog. Varje landning du kan gå iväg från. Jag ska ta som print screen så att den kan vara cover build. Select roll. Ah, du hade bara lagt till plattvingarna. Ja. Ja. Fast man blir lite påverkad ändå av att flyga en rysk Spitfire. Det är nästan som man vill brista ut i Stalin, vår vän och kamrat. Där dog min track IR dessutom. Vi följer den med att så slapp man har. Ja, jag har dessutom använt min track IR en hel del idag också. Så. Ah, stalling! Motor är som en vild västan. Ah, ska du peka ner mot backen för? Jag lever igen! Jag vet inte. Eller jag vet inte om jag hade fart förresten. Jag ska erkänna, jag kollar inte på hastighetsmätaren. Där var du, ja. Svårt att tro att samma snubbe som här precis dödade fyra Phantoms på raken i Persiska viken, men idag. Vad sa du? Det är svårt att tro att det är samma loser som flyger här som sköt ner fyra Phantoms tidigare idag. Vilket plan? F-16. Ah, du håller dig i övning. Första uppdraget är snart klart förresten, så vi behöver bara hitta en tid. Nej, fan. Hela bedömning. Alltså, jag behöver inte göra undanmanöver. Jag får bara vänta på att ditt plan ska få för sig att göra någonting. Ja, jag kan inte flyga det här for shit, alltså. Kan inte jag heller. Jag kan inte ens öka varvtalet. Jag är 30% hela tiden. Jag vet hur man gör, men jag håller mig borta från det, för varje gång jag försöker så stannar motorn. Woohoo! Jag är dessutom reducerad till de nesligaste av tricks för att hålla koll på dig. Whee! Alltså, de aerodynamiska imperfektionerna kan med fördel användas till att undvika fienden i alla fall. Just nu är det liksom bara I roll with the flow. Eller the lack of flow. Ah, jag har ju ingen fart. Maneuver kill.
Adjust controls. Men som sagt, jag känner mig faktiskt tvungen att stänga av RPM av den anledningen. RPM finns inte med på... Kolla Axis Slider. Eller Axis. Det var där jag hittade RPM. General, ja, inte undra på att det blev konstigt. Jag trodde man var inne i Spitfire. Där, Spitfire. Det förklarar saken. Förklarar kanske varför alla... Där, nu ska vi se. Throttle, där. Zoom. Där. Pitch. Jaha, så fort man släpper spaken så tycker den Spitfire att den ska dyka rakt neråt. Låter logiskt. Ja, just det, jag ska kolla en sak faktiskt. Har jag riktigt jäkla tur så kan jag nog få min Takayaro att leva igen. Snabbare. Jo då. Engine controls där. Så, nu lever den igen. Jag har ju samma sorts strömsladd till både hörlurarna och Takayaren. Jag hade laddat hörlurarna tidigare idag så då, och sladden var fortfarande där. Jag stoppade bara in den sladden i Takayaren. Finns det ingen RPM för in... Axis? Jag tror dessvärre du är begränsad till bara Axis. Nej. Alltså, decrease. Alltså, decrease. Ja, där hade vi det. Page up och page down. Det var de knappar jag hade tänkt att binda i alla fall. Så. Ja, jag kör på trott och sånt, fast det går. Kanske funkar lite bättre om man kör en stegvis RPM. Över. Nu när jag ökat RPM lite så håller hon sig mycket mer stabilt i luften faktiskt. Jag kan inte få upp den över 30. Vart ser man vart... Vart ser man RPM någonstans då? Det finns en svart... Där, jag ser det. Nej, jag har den också på 30. Det kan se ut att minska den. Jag kan höja och minska min, men... Jo, alltså, höja den upp till 30 kan jag göra. Men det verkar vara max. Kanske borde pröva med lägre RPM när jag landar. Men vi får se. Jag är beredd på att han återkommer i alla fall. Nu kunde jag släppa spaken utan att planet betedde sig illa, så att säga. Just det, jag har inte ställt in några trimknappar så det är ingen idé. Det såg jag till att göra. Och jag är glad över den saken.
plan. Nu har jag ett plan som flyger rakt. Vi får se hur länge det varar. En annan sak förresten. Alla kontroller jag har ställt in var för den rundvingade Spitfiren, inte för den här. Jag har använt standardkontrollerna. Och så finns det två olika. Ja, det finns en med runda vingar också. Det finns två olika Spitfire, men jag trodde att kontrollerna var samma. Jag trodde jag också faktiskt. Det var därför det fanns så här sim och simpel fanns det, såg jag. Eller fri på. Det finns det på kontrollerna, inget nytt. För det beror på om man har spelet inställt på simulation eller game. Ja. Och då är kontrollerna olika. Sen att jag aldrig någonsin har prövat gameläget, det är en annan sak. Nej. Känns nästan som man borde pröva det någon gång, men jag är bara orolig över att jag skulle tycka det var för enkelt och därmed vill jag behålla det. Jag tycker svårighetsgraden är en av de saker jag tycker om med DCS, därför att det finns alltid någonting att lära sig. Alltid någonting man kan bli bättre på. Har man glömt någonting, ja men då bestraffar det sig. Ja, och framförallt behärskar man någonting i DCS känner man ju att shit, det här är jag duktig på. Jo, det klarar jag av att göra. It's the real thing liksom. Men det som att vara bra på att flyga helikopter i GTA, vad ger det liksom? Det är ju ingenting. Nej men precis, eller för den saken skulle, eller för sig, innan de gjorde om kontrollerna i Ghost Recon Wildlands så tyckte jag om att vara helikopterchaufför i det spelet. Det var att då var helikopter oftast någonting som var lätt att lyfta med, men inte så särskilt lätt att landa med. Så då var det väldigt kul att hoppa in i random parties och vara deras helikopterchaufför. Och liksom, oftast var det så att de fortfarande hoppade ut ur helikoptern, men jag kunde agera luftunderstöd och sen så landade jag och plockade upp dem. Just den saken skulle jag faktiskt väldigt gärna vilja ha i framtiden, liksom bara ha ett gäng, spela Ghost Recon med den och agera liksom luftunderstödet. Det till när kontrollerna börjar bli klara för min gode herre. Jaha, nej, jag har bara flygit omkring här då. Jaha, du var över fältet såg jag nu. På väldigt låg höjd dessutom. Nej men alltså, jag har inte letat efter dig eftersom jag tänkte att han sitter i kontrollpanelen. Jag har ju åkt runt och gjort lite loopingar och flygit aerobatics. Oj. Undrar om jag hamnade i spin nu. Nej, det gjorde jag inte. Nästan. Där var du, ja. Nu ser jag dig i din nuslinje. Där rök mina vingar. Jag tänkte, vad fan. Alltså spårljus komma och sen så puff.
Sköt du ner dig själv, typ? Nej, jag gjorde en förbrant sväng. Typ F-14. Träd! Verkar som vi har förlorat min tidigare pizzas i det här. Jag ska göra en sak till. Jag ska försöka att landa. Och sen så... Jag ska göra ett till försök att landa den här kärran. Och sen så blir det nog färdigfluget. Jag har flugit väldigt mycket idag faktiskt. Ja, jag är ju permitterad så det kommer ju bli en del flygning för mig. Jag får hoppas att det inte blir värre. Ja. Enda... Nevermind, vi kan ta det vid annat tillfälle. Jag ska pröva att landa nu och så ska jag sänka min RPM och se om det hjälper mig under landningen. Inte för att jag tror att det gör det, men för att jag liksom vill pröva någonting annorlunda. Vilket håll landar du från? Jag landar från hållet som det finns bränder. Typ. Ja, jag ska försöka landa också. Jag misstänker att det kan vara så att planet blir lite, vill fortfarande tillbaka upp i luften och jävlas och ha sig. För att varvtalet är så högt. Och om man då ställer ner det till typ 20 istället för 30. Så kanske det funkar. Grejen är att jag tror man har... Alltså, propellerna är en så kallad constant speed. Så det innebär ju att det är ju egentligen propellers stigning som man ställer in med gasreglage. Jag har ingen aning om hur RPM fungerar. Så det ska bli intressant. Om jag har rätt med det här. Vi kör en aggressiv landning. Jag är lite förvånad över att du vill ligga bakom mig med tanke på att jag inte tror att det är speciellt säkert. Du, i det här fallet så är din landning förmodligen lika bra som min. Jag har nog för bra klaffar ute, märker jag. De här klaffarna vill inte låta mig landa. Nej! Jag slog i propellen. Jag slog i propellen, planet glider. Jag har inte vält ännu. You and me both. Planet står upp. Det brinner, men det står upp. Jag går ifrån den här saken och anmäler mig till en hurricane division istället. Så får vi se om jag är välkommen tillbaka.